Hej allihopa! Välkomna till en till extra video. Det kommer komma en till extra video efter denna video. Det blir en kvällsvideo har jag tänkt. Ja, nu ska jag prata här om ålder. Jag sa att en, för någon dag sen så sa en av mina klasskompisar från en annan klass att, att, jag, att jag kanske inte var 19 men det är jag. Så när man föds 21 då är man 19 år detta året. Så då, när man föds precis 2020, då är man... Och det, till detta år, då blir man 20. Så till detta år blir jag 19. Och Här får ni se hur det ser ut. Så här ser det ut ungefär, genom från 2001 till 2012. Får ni se mina ålder. De åren ja. Så nu, tills nästa år när blir... se vad musen Så tills 2021, då blir jag hela 20 år gammal. Till 2021, då blir man 20. Så när man föds, ett år efter 22, då blir man ett år mindre än det året. Så när man födde 21, då är man ett år efter, en siffra efter. Så, du, om du ser den här videon, du är en av mina om du ser den här videon, så, så nu vet du att jag är 19. Så här får du se, i år 19, så, så ser man genom åren. Så jag föddes 21 och då är man noll, så här, så här stämmer det. Yes, och det är så på mitt pass också, att jag är 19. Ja, så när det så passet, då stämmer det. Ja, man ska inte ljuga om sin ålder, det är inte bra. För nu vet man att jag blir 20 tills nästa år, det är helt sjukt alltså. Så här ser det ut, så här är jag gammal ja. genom våren, Yes. Jag måste bara tacka för att ni som tittat på videon, gilla, kommentera, prenumerera, sprinklar och dela, så missar ni alla nästa video. Och nästa år, så blir jag 20, helt sjukt. Hejdå.